Rulla startbilen, det är klart för startlopp 8. Jobb här startar inte nummer 10 Global Action. Då kommer du svängen och har 100 meter kvar till start. Startbilen lämnar fältet mycket snabbt från början. Ett Precious Lord. Ett Precious Lord. Här kommer 4 S-Tränk. Som uppvaktar nummer 1 Precious Lord här emot den första svängen. 4 S-Tränk. Ett Precious Lord. Som fortsätter invändigt här när vi kommer ur den första svängen. Leder nummer 1 Precious Lord. Med 4 S-Tränk på utsidan kommer de upp till passering 500 meter, kilometer, tiden är 09,5. Det var andra utvändigt för nummer 8, Georgia Am, ryggledaren nummer 2, Crossfire Simoni. Sedan tredje utvändigt för nummer 3, Love Håleryd, tredje inner för 11, Boltikör R. Sedan i andra spår nummer 9, Barbramante Ors. På gång via tredje spår längre ner är nummer 12, Souvenir Dom Vän. Strax ut på långsidan, ett Precious Lord i ledningen. Utvändigt 4 S-Tränk. Via tredje spår nu även nummer 3 Love Håleryd, 1000 meter på 12,7. Där finns längre ner i tredje spår 9 Bramante Ors, 12 Sonido Van, 5 Chatty Kronos. Strax in i slutsvängen, nummer 1 Precious Lord leder. 4 S-Tränk på utsidan, där bakom i andra utvändigt nummer 3 Love Håleryd, rygg på ledaren just nu för nummer 8 Georgia Am. Strax inför upplopp i lopp 8, ledning för 1 Precious Lord. 1 Precious Lord, 4 S-Tränk på utsidan, rygg på ledaren nummer 8 Georgia Am, som nu kommer via stretchen. 1 Precious Lord, 4 S-Tränk på utsidan, via stretchen nummer 8 Georgia Am, som har den bästa farten den sista biten, 8 Georgia Am. Då har vi resultat ifrån lopp 8. Här segrar nummer 8 Georgia Am och André Eklund. Tvåa blev nummer 1 Precious Lord. Kevin Oskarsson, trea nummer 3 Love Håleryd. Johan Untersteiner, ordningsföljd 8-1-3. Georgia Am som är uppfödd av Am Bloodstock AB i Stockholm. Det är stall David Persson AB med flera som äger. David Persson tränar i sulkyn André Eklund.
Georgia Ann vinner det 8:e loppet tillsammans med André Eklund. David Persson, tränarhästen. Detta är JHBs lopp. Hästen 13:e seger, den 37:e starten. Hon vinner alltså till start och har nu tjänat över 850 000 kronor. Och Georgia Ann som köptes som ett projekt för 15 000 kronor från Danmark och har nu blivit en riktig stjärna. Kommer aldrig komma där. Gratulerar. Tack så mycket. Det här verkar extra roligt. Varför då? Nej, men det är historien med hästen och ägargänget bakom framförallt Patrik då, som Österberg som jag har känt i många år och mycket roliga historier med. Så. Och så är det ju typiskt han då, köper en mär för 15 000 tänkt som fölmär, men valde att träna igång lite och sen har hon snart tjänat 1 miljon. Vad har Georgia Am gett dig för historier då? För du har kört den regelbundet sen hon köptes. Nej, men till och från. Jag har ju vunnit ett par tre lopp med henne. Inte kört henne så värst mycket. Men jag körde henne i en av de första starterna i Sverige. Och man tyckte ju att det var ganska finast, men att det skulle bli så här bra. Det vågar inte jag tro i alla fall. Men då har vi då gjort ett kanonjobb. Vad är det som har blivit så bra med henne? Nej, men det är en riktig löpshäst. Och tuff och rejäl. Håller sig fräsch och... Nej, hon är ganska allround. Vad hade du för känsla innan loppet? Nej, men det var liksom ingen sådär superkänsla. Det var spåta 1600, möte hingsta och vallaka. Nej, hon stod ju så hårt inne helt enkelt. Men det löste sig jättebra. Hon fick ett fint lopp och tackade verkligen för det. Grattis! Tacka! Och Patrik kan väl komma hit? Grattis! Tack! Hur känns det här? Nej, men det är fantastiskt. Hemmabana och André och... David och Pierre och Jonas som står i köket kanske. Ja, det här med att köpa en häst för 15 000 som tjänar 900 000, hur gör man det? Det gör man på känsla. Och bra stam. Så. Vad är det för känsla man har då när man slår till? I grund och botten så får man ju försöka se vad det... Nu köpte jag ju på avelsbiten, nu köpte jag inte på tävlingsbiten. Och då får man ju se vad det kan ge fram igenom. Men bra blod brukar reda sig ibland. Mm. Hur var det här loppet att titta på? Det var ju kul. Det är alltid som roligast när det känns som värst i början. I och med att hon inte kom fram. Alltså hon är ju startsnabb, men hon fick ju svar direkt. Och André är ju vaken. Så då, det känns ju alltid fel fram till 400 kvar ungefär. Då känns det jävligt rätt. Stort grattis. Tack. Patrik Österberg säger det efter seger med Georgia Am som André Eklund körde till seger. David Persson tränar.